Hallå där. Skoffert och Birken här. Eller vad säger man? Material Energy i alla fall. Ja, precis. Vi fortsätter väl där vi tog vid förra veckan. Eller när det var. För några dagar sedan. Ja, men precis. Det var... Ja, vi har ju gjort de här 10 ingots. 10 Allumite ingots. Vi måste lösa in det uppdraget först. Det hade jag. Och vi får alltihop det där. Trevligt. Ja, då kan vi göra en yxa ut där också. Eller arrowhead, ja. Precis. Och vi fick en good reward bag. Mm. Och där fick jag ett slime broadsword. Fick du ett svärd? Jag fick också Sevadus swirl, sword. Så jag har ett svärd helt enkelt. Smite. Vad gör den här i skada då? 14 attack 3. Damage. Den duger. Oj, ja, min var ute så jag gör en Vad ligger andra på normalt? Diamantsvärdet ligger på 7 och den här ligger på 14. Utav de här fina svärden här nere så ligger de på 5, 6, 7. 7, 8, 9, 10. Ja. Det är inte många som ligger över 10 inte. Nej, det är jättebra. Ja. Kalas. Bra. Ja. Och den är gjord av vad? Reparationsmaterial järn. Hoppså. Ännu bättre. Ja, billigt och bra. Looting 3 är på den också. Nej, men se där ja. Jag ska gå och jaga monster. Ja, det var ett av de bättre svärden. Ja. Jag ska bara göra mitt svärd här. Sen kan vi göra... Kan vi göra ett extra också för att... Ja, det kan vi göra. Jag kan lägga en till här. Nej, men om man dör så kan man ha ett reserv och hämta ut. Det är helt riktigt. Jag gör en till. Funk. Men det var något annat uppdrag. Det ser så cool ut, men det är en sköld på ryggen. Jag måste gå och hämta den också. Ja, men visst är det coolt. Inte för att jag ser en sköld, men nu ska jag titta. Sådär. Ja. Jag vet inte om den gör nytta där, men det är snygg i alla fall. Ja, precis. Jag måste hitta någon rustning. Jag vill ha en grön kaktus. Ja, bara snacka. Ska se, kommer jag komma ihåg vad man gjorde. Det var där man slänger in den. Så. Tar du med lite guld och en emerald? Ja. Ja, just det. Vi ska göra den... ska kika på den. Det är den där. Vi ska göra. Och då måste du välja en battle axe, scythe eller large plate. Ja, men det är en senare fråga. Mm-hmm. Den dök inte upp i min rygg. Taskigt. Gold, hur mycket... Vi har bara pulveriserat guld, men det funkar, eller? Eller måste jag göra ingots av det först? Jag vet inte. Jag kan prova, men nej, det ska nog gå att smälta ändå. Nej. Ja. Och sen en emerald räknade vi på att det skulle räcka för att den gav 640. Man smälter den, ska vi se här, hitta det. Där, så får man 640 millibuckets och vi borde ha bara 80. Precis. Till en i och för sig. Hur mycket skulle vi ha? Vi ska ha en large plate. Är det riskfritt att bara slänga in den nu? Nej, inte nu. Vi ska tömma den där. Ja, precis. En large plate kräver 8 ingots. Mm. Vad är det ja, men då blir det ju en emerald ungefär. Okej, okay. Oh, perfekt. Tror jag. Men det där blir jag avundsjuk. Så. Jag stoppar den någon annanstans. Så. Då ska vi se. Då ska jag bara tömma ur två ingots där. Så vi blir av med de grejerna. Mm. Så då har vi 3 järningots bara. 2 nuggets utav aluminium och 3 av obsidian. Har vi någonting man kan göra nugget? Eller kan vi gjuta nuggets? Nej, vi kan ju inte det. Och jag vet inte hur många
nuggets det går åt för att skapa en hel... Ja, det är väl 9 då kanske. Så att om vi slänger i... Så. Antingen så låter de vara där bara. Ja. Eller så slänger vi några nuggets till så att det blir en hel ingot. Men det är bara 2 stycken. Ja. Men jag tror inte att något av det här borde bland... Jo, du, det går att göra nugget cast. Då gör vi det. Slänger vi i en... slänger i svärdet där. Jag ska bara titta på den. Har du nugget på dig? Nej. Man kan inte göra någon heller. Springa och gör lite svärd så länge. Jag ska ha någon slags nugget. Vi har en där. De blir förbrukade va? Vi står det så. Ja, det är något nytt, för det så var jag inte förut. Då ska vi inte ta någonting som är värdefullt, utan då tar vi typ iron. Jag gör en tränugget. Eller? Så var det bara attack 7 på mig. Och du smälter guld. Det gick åt en guld bara. För en cast, ja. Yes. Då ska vi se här. Då ska vi lägga den underst. Så. Och sen så. Och så väntar vi. Och väntar. Kom igen nu, stelna någon gång. Nej, det behövs mer guld. Har vi gjort om det där? Ja, just det. Hälften. Den behöver ha en hel till. Så det går 2 ingots. Ah, men det kanske är den här brass som bara behövs en av. Ja, men de köper guld. Eller också är det där att en nugget är så litet hål så att det går åt mer. Så kan det vara. Jag vet inte. Vad är de kallas de där? De kallas caster. Jag ska googla, men jag ska söka i tar och kollar på en blank. Den går åt... Ja, just det. Det är guld. Om man tittar på en ingot cast så här är det dubbelt så mycket guld mot brass. Okej. Okay. Ja, där ser man. Det var så nytt. Ja. Så. Men nu kan jag nog tömma ut det sista här. Bloddroppe. Ja, precis. Ingenting till spillo. Nej, precis. Det här, vi vet, alltså järnet, okej, okay, det kan man låta det vara. Men det där obsidian, det kändes... Ja, framförallt aluminium. Ja, aluminium. Så, alltså, aluminium har vi ju buskarna där nere. Så att, ja. Ah, jo, i och för sig. Det är ju helt sant. För, och vi kan ju tillverka, ja, inget av det var dyrt längre, insåg jag ut. Så, då, vad skulle vi göra nu då? Vi skulle göra den där Queen's Gold. Ja, och då skulle vi... Och då behöver vi 8 ingots till slut. Men då slänger jag i en emerald nu då? Ja. Okej. Okay. Och guld behövde vi... Vi behöver... 1152 mot du får... 80. Så att vi ska ju ha jag tror att du får 144 per ingot. Så nästan 10 stycken då. Eller 8, 9. För vi får exakt, vi får 640, så det är exakt 8 gånger så mycket vi behöver ha till en. Där. Så vi behöver ha 8 gånger 8 1152. Så det är 80. Oj. Mycket får vi ta en. Ja, annars är det bara slänga in mycket guld som helst, för att det går att smälta om det. Ja. Precis. Så vad har vi guldet? Det har vi. Nej, jag har guld. Ska se om det går med pulverized. Oh, men det annars ligger i kistan. Det gick alldeles utmärkt. Testar så där får vi, eller det här är ju Vi behöver lava. Det här motsvarar en ingot per styck.
Och en ingot, vad sa du att mycket det var? 144. Ja, det var det. Och då blir det alltså 144. Då är det typ 10 stycken för att göra en. Då är det typ 100 eller för någonting att bli det. Det låter jättemycket. Det är säkert en stack. Någonting. Hur många slängde i? 1, 2, 3, 12, 13, 14 har jag slängt i. Titta, nu har vi lite Queen's Gold här. Det har varit 6 ingots över. Så, och då ska vi göra... Jag slänger i lite fler. Hur många behövde vi ha? 8. Jag börjar tömma ut så får vi se vad som händer. 576, 720, 864, 1008, 11, 52. Och det var slut. Och då är uppdraget slutfört. Jajamän. Ja. Det är det. Nej, vi gör ordning några till det säkert. Och då kan vi få 5 large plates, en gold skit, vad fan heter, och en battle axe. Ja, just det. Vad ska vi välja då? Alltså, vi får fler sådana dessutom. Man kan välja fler sådana. Jag kan välja en och så kan du välja en. Ja. För battle axe, det är ju... Måste kolla vad de gör. Alltså, jag tar goldplaten. Jag tror inte vi behöver de andra två. Nej. Alltså vi behöver inte dubbelt av dem i alla fall. Nej, precis. Battle axe utav Queen's Gold. Den ger 6 attack. Och vad heter... Hur står det? S-C-Y. Ja. Nej. S-C... S-C-Y-T-H-E. Ja, det var det. Den ger 4 skada. Och... inte mycket att höra för. Mining speed. Nej, den Queen's Gold. Den måste ju göra någonting annat också. Ja, den är bra mot sån här gräs och sånt. Okej. Okay. Ja, det har vi jättemycket av här. Ja, precis. Kan man göra hammar utav de där plattorna, eller? Ja, man kan använda det i olika... Ja, olika. Ja, jag vet inte riktigt vad det är till för. Men annars kan man smälta ner om man skulle vilja göra det. Jag vet inte vad det är bra. Jag tar sådana 5. Ja. Har vi massor. Men, Great Reward Bag, det måste ju bli något riktigt bra! Det blev Ender Tank. Valve, Energy, Frame. Okay. Och 5 Obsidian Stick, Player Core, 5 stycken. Och 2 stycken Flask of Withering. Vill du ha den? Jag kastar den till dig här. Lugn och fin. Jag tror jag droppar den. Men den där är lite nyfiken på det här. Jag slänger in de här Queen's Gold där och Obsidian Stick också. Okay. Nuggets lägger jag här i förresten. Just det, den där. Vi ska ha 3 stycken double compressed cobblestone. Mm, men det har vi, va? Ja, det. Gjorde inte jag massa i onödan bara för skadets skull. Vi har triple compressed. Så om jag tar ur en sån, hur många behöver du ha? 3. 3 dubbel. Ja, vi har 9. Perfekt. Var är den då? Där. Ja, men då har vi alla dem. Nej, men den är ju klar. Vad var det vi skulle ha det till? Den här blåa med hackan på. Renewable cobble. Aha, men... ja, det är detection och sen så en consume på den också. Så manual... Ja, det är detection på cobble, men sen så är det consume på någon annan så inte vet vad det är. Nej, okej. Nej, consume var ju den som var cobble. Ja, det var det. Ja, det var det. Ja, cobble försvinner. Så den har vi fått. Där. En uppgradering och sen ett hjärta. Är det att stoppa här eller nej? Jag tror att man måste göra en sån här container av den. Ja. Men vad fick vi mer? Vi fick interaction upgrades. Det är bra. Och sen så har vi en good reward bag som innehåller 5 kakor. 30 stycken spawn spider creeps. Okej. Okay. Släng den. Vill du ska testa den? Nej, jag tror inte. Inte här inne, det tar vi där ute i så fall. Precis. De här player core, har du en aning om vad de gör? Vilka då? Player core. Blåa emeralds typ. Jaha, ja, man kan använda dem till någon av de här
detection block. Och, ja, precis, ja. De där grejerna. Känns inte som att vi kommer att ha använt ifrån. Nej. Om vi inte man... För vi ska väl någon gång börja med kemi och då kan vi få ut och få lazurite, beryl och kromium och vanadium utav den. Okej. Det känns väldigt bra. Ska vi se, hur gör man en sån här grön canister då? Oj då. Block of emeralds. Tre såna där gröna hjärtan. Du, jag springer ner här igen tror jag. Och hugger lite sen. Men inte nu. Då ska vi se. Något mer vi skulle göra, tror jag. Dök det upp något nytt nu? Det var den där. Vi ska hitta Ferrosaur också. Precis. Och vi ska... Men du, hade du inte hittat ull där nere någonstans? Jo, just det. Det är en kista längst ner där. Ja. Den kan vi gå och hämta. Då kanske vi kan hitta någonting på vägen också. Ja, precis. Och så får jag prova mitt svärd också. Just det. Och jag med. Hihi. Jag provar på dig. Upp, jag backar. Här har vi dem. Creeper. Ja, ja. Så skelett som skjuter dödens pilar. Ja, det är rätt. Om det här var så märkvärdigt. Men jag har å andra sidan bara inte använt den. Så att det ska levelas upp lite och grejer. Ja, precis. Var det ännu längre ner den där? Nej, det var det inte. Det var det. Jag funderar på om man skulle... Ja, här borta. Och här kommer en liten mini-zombie. Ja, det var jäkla fort han sprang. Ja, två slag. Jag vet inte hur mycket fort, hur mycket du brukar gå. Var det här inne? Japp, där inne. Oh, här är det. Jag tog det i alla fall. Ska vi ta en kik här då? Du, har du, här har vi järn, kan jag säga. Har vi järn? Dens. Aha, okej. Okay. Guld och koppar. Men här, titta! Ferrosaur. Oh, bra. Perfekt. Så har vi det också. Vad det nu var för uppdrag. Ja, och här har vi koppar och guld och järn och... Ja, och här har vi emeralds. Här... Dense emeralds. Hittar du det där? Ja, hur mycket emeralds som helst. Jag tror man kunde till och med garanterat få ut fyra genom att slänga in dem i en... Oj, det var hur färre som helst. Ja, i någon polarizer typ. Fast det kanske... Nej, de blir när jag slår med hammaren så blir de automatiskt. Ja, vi har inte silk touch. Nej, måste man ha silk touch för att det inte ska bli... Vänta, vad är det där? Emeralds. Ja, ja, emeralds. Ja, men för att det ska bli... de dens år. Jaha, men det kanske det inte var på emeralds, eller? Ja, de är, det står det dense står på. Dense emerald ore. Ja, och då blir det ju fler än en. Ah, ja, ah, ja, precis. Jag har 21 stycken. Mm. Emeralds. Jag testar. Jag ska hugga en bara för att se. Ja, det gav 3. Det är bara att de ser nästan ut som vanliga. Det ja, lite. Faktiskt. Det var inte så jättestor skillnad. Ja, men lite skillnad är det. Där, ändå. Men vi har fortfarande inte hittat diamant. Den är fortfarande. Nej. Kom ett skelett. Tur att det var vanliga pilar på den. Mm. Aj. Det är fortfarande knockback. Men det måste ju finnas någonstans här nere. Ja, men det tror jag. Det är ännu mer ferrosaur. Gäller bara hitta. Hur mycket behövde vi ha för det? Var det 10 60? Stycken bara. Så att bara jag har, 10. Ja, jag har 2 stackar. Ja, jag har också snart. Och du kanske kan lämna in det här uppdraget med en gång. Jajamän. Ja. Mm. Då får vi en reward bag. Ja, lite snålt. Vad var det för något? Det var en basic bara. Ja, klart det var inte så svårt att få. Oh, Emmy Storage Bus. Woho! Oh, jag fick med det igen. Ska vi lämna in ullen också? När vi ändå håller på. Ja, det är lika bra. Och då får vi en hard canister och en rotunda. Den låter spännande. Precis. Och så fick vi en good reward bag som innehåller flint round shield. Tack för den. Jag fick 5 stycken gyllene lasson. Ja, innehåller de något? Ja, det är mini-me. Ah, okay. Eller mini-dem, höll jag på att säga. Inte oss. Nej, just det. Precis.
Så, jaha, coolt. Men diamanterna, var är ni? Det fanns ingenting vi kunde crafta diamanter, va? Har du kollat det? Nej, det har jag inte kollat faktiskt. Nu ska vi se här. Nu kan vi göra... Oj, vad mycket grejer dök upp här. Sky Blue Wool. Den har vi inte hittat. Ja, här har vi Netherswear när vi klarar den. Coolt. Sen har vi någonting som heter Teleportation. Du, nu vågar inte jag hugga. Nu har jag följt. Magnetic Force. En redstone behöver jag inte ha. Jag tar hellre en pil än en redstone. Faktiskt. Ender Letter. Det är massa konstiga grejer vi ska bygga. Spectre Dimension. Ja, så har vi inte sett den. Wireless Redstone. Spectre Sword. Imbuing Station. Nu kommer det mycket nytt här. Quartz Challenge. 10 stycken. Okay. Ring of Fire. Vulcanite Ingot. Tar. Okej, okay. Ja, mycket nya grejer dyker upp här. Mm. Silver och LED ska vi hitta också. Men det har vi väl hittat hur mycket som helst då? Ja, det har vi säkert gjort. Så. Jag går och lämnar den här... vad heter den då? Rotundan. Nej. I... där är det. Space Nej. Ja, ah, tjena. Vart är det jag ska? Var är den? Reflection Pool. Jo, men det är där nere. Nej då... Du ska till Spectral. Ja, jag försöker där nu. Där slänger vi in den. Och sen ska jag hitta tillbaks till observatoriet. Så. Men vad sa vi? Hade vi kollat diamanterna? Jag vet inte riktigt vad vi ska... Om vi ska... Ja, men du, det var ju där. Om vi ska byta till... vad hette den där? Det fanns ju en vanilla diamant genom att såga ner den här. Men vi behövde ha mer än den, va? Ja, precis. Men vi kan prova den här vanilla, vad det nu var. Ja. För den där kan vi ju komma tillbaka till om vi behöver ha mer. Ja, absolut. Då plus att vi har ju två se här. Låg den i där. Miner's Delight är det vi håller på med. Och då tar vi den. Japp, jag är inte där, så det är lugnt. Nej, jag hoppar vi. Det var synd. Är den borta? Ja, jag tror det. Ska jag se. Japp, det är tomt. Och då lägger vi in den där igen. Och sen Vanilla Mine. Har du någon Vanilla Mining på dig, eller? Eller är det jag som... Eller i... ligger på PC där, kanske? Ja. Jag vet inte. Jag lägger in en Vanilla Mining... Vi hade bara en låg i det här. Aha, okay. Men då kanske den kom någon annanstans ifrån. Ja, då kan det inte vara en uppdrag. Ja, ah, just det. Det kan det ha varit, ja. Vanilla mining nu. Oj, ja, här är väl diamant. Jag kommer inte åt... okej. Okay. Det var inte riktigt så här jag trodde det skulle se ut. Nej, men där uppe i taket har vi diamant. Ja, då tar den. Åh, oh, jag fick. Ingen. Fick jag den eller ramlade den någon annanstans? Jag har 4 nu för jag tog en annan. Ja, då hamnar vi. Ska se här. Jag har... Har du någon lack? Ger det... Ja, jag har lack. Det är riktigt. Jag har Fortune 3 på min pickaxe. Hur många skulle du... Ja. Hur många fick du? Jag fick ingen. Jag tror att du fick det. Nej, just det. Men man ska få fler utav... Nej. Jag tror att det var 2. Här inne är det monster också. Så att jag, han har en emeraldpilbåge. Jag vet inte vad det är. Det är vassa grejer. Ja. Ja, precis. För det är inte upplyst någonting. Det är inte heller. Nej. För det var väldigt ljust. Så är det väldigt lite upplyst. Ja. Vad var det vi skulle ha diamanterna till? Just det, farmen. Något farmen. Uppdrag. Sa du? Ja, till den här farmen. Och du, där hade jag behövt haft en fallskärm. För det var långt ner. Här har vi ju dessutom ganska mycket dense, eller compressed. Ja, precis. Ja, börjar med att hugga här då. Jag har ju slut på utrymmet direkt nästan. Ja, det var lite... Jag vill upp, jag vill längst ner och jag vill längst upp.
Jag börjar med att försöka ta mig uppåt här för att se hur. Ja, man ska nog hacka sig uppifrån och ner. Mm. Så man börjar. Jag ska bara lysa upp lite så vi slipper. Ja. Monsterna. Tråkiga överraskningar. Jag fick bara en utav den. Var det någon mer? Jag tror inte att det var det. Det var egentligen bara diamant vi saknade, va? Ja, jag tror det faktiskt. Tyvärr. Det här är ju inte fel att gå och hacka heller. Hur kommer man hem? Hur många diamanter behöver du ha då? Vi behöver två i alla fall till den apparaten. Sen kan vi behöva fler. Jag har i och för sig fyra. Men nu hittar inte jag riktigt härifrån. Det är upp här kanske. Ja, det ser ut då. Nej, nu är jag uppe på taket. Vad är det i utgången? Här är du. Ja, hej. Men vi kan ju hugga oss längst. Nej, men den är här nere. Bakom där. Annars så har du ju längst ner i mitten. Om man hugger sig dit så finns det en teleporter, antar jag, på den här också. Ah, ja, det borde jag göra. Jag vet inte om vi ska försöka ta oss dit, för det kan vara bra att kunna. Det skulle du kunna göra. Teleportera sig. Det kan vara målet. Frågan är bara hur länge vi har hållit på. Ja, vi har hållit på lagom mycket. Vi tar oss ner dit och sen så återkommer vi till det. För nu kommer det fiender också. Så. Så att jag tycker ni får ha det så bra. Ni som tittar. Oh. Aj, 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 aj. Smärtar du? Nej, jag blir rädd. Aj, nej, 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 nej. Där är du. Oh, creepers. Nej, jo, där du är. Hur många ja, var det? Det slutar bra här. Yep. Ni får ha det bra. Jag har det inte bra alls. Jag ser mitt hjärta, eller vad man säger, mitt huvud ligger och svävar här. Ja, okej. Men vi ses. Ja, tack och hej allihopa. Hej då. Ciao.